Jag tänkte att jag ikväll lite grann skulle tala om detta med när Jesus är vår själavårdare, vad det innebär. Om du ställer frågan vilket mål som vi har för livet, så är det en fråga som vi tycker är självklar kanske i samhället. Men det är en viktig fråga, därför att hur du svarar på den frågan bestämmer hur ditt liv blir, vart du inriktar det. Det är så mycket som kommer till oss och säger så här: lyssna på mig, detta ska du lyssna på, så ska du göra. Det kommer nya modeväxlingar, det kommer nya grejer, nya saker som är inne, och vi vill aktivera oss och lyssna i allt det här. Men så undrar vi, vart är jag på väg egentligen? Har jag ett mål som är klart där framme? Eller är det så att jag ständigt springer en till höger och en till vänster, därför att just nu så blåser det åt det hållet och då springer jag åt det hållet? Och sen ropar någon åt det hållet och så springer jag åt det hållet. Och så undrar jag, vart jag är inriktad egentligen? Har jag ett mål med mig? Är jag en Jesu lärjunge som följer honom? Eller följer jag olika strömningar och idéer? Är det så? Lever vi för stunden eller lever vi för evigheten? Om det finns ju biblar någonstans här nere, va? Och ni som vill ha en sån bibel kan ju ta de som finns. Så kan vi tillsammans läsa en del bibelställen nu under kvällens lopp. Det ska inte bli så hemskt långt, men en stund i alla fall. Och vi ska börja i Filipperbrevet, och jag läser de flesta översättningarna efter NT81 för enkelhetens skull. Filipperbrevet 3. Fil 3. Kan vi göra så här att vi läser varsin vers, ni som har biblar, bara som ingång idag. Ni som sitter här framme, vill du börja? Vem som har biblar där? Och läsa 3:18. Vi får läsa högt så att alla hör. En vers var. 3:18. Många, jag har ofta sagt och säger det nu på honom, är fienden till Kristi kors. Det lever så att det slutar inte där. Deras ut är viken, sin ära får genom kön. Dessa som bara tänker på Jesus. Vårt hemland är vi kan stoppa där, ja. Det står om två människotyper i det här lilla stycket. Det är dels de många och dels de kristna. Om det är många, så sägs det att de är för det första fiender till Kristi kors. För det andra, deras Gud är buken. För det tredje, de får sin ära genom könet. Och för det fjärde, de tänker på det jordiska. Den andra människotypen, de kristna, utmärkas av att de har sitt hemland i himmelen och väntar på Jesus Kristus, som ska förvandla dem. Om ni tar upp de här två typerna av människor, de många och de kristna, så står det om de kristna inte att de hatar sin buk eller att de föraktar sitt kön eller att de nonchalerar det jordiska. Men det står att de har sitt hemland i himmelen. Och därifrån väntar de. De är inriktade mot ett mål. De är inte framme. De är inte redan nu där.
Men de väntar på någonting som ska komma, och därför ska de stå fasta och glädja sig. Tryggheten för en kristen ligger alltså inte i att buken är fylld av ostron eller filmjölk. Inte heller att man har sexuell tillfredsställelse. Inte heller att allt man, som man nu ser, är mitt. Utan för den kristne är det så här, säger Paulus, att jorden och allt detta som man ser, det tillhör bara väntans tid. Det är fortfarande i väntrummet vi sitter nu. Och det kommer någonting i framtiden som är fullkomligt, och det väntar vi på. Nu skulle man kunna vänta sig eventuellt att man därför till en kristen ska säga så här: om du ska vara på din säkra sida, att du inte ska komma fel i livet, så bör du komma bort ifrån allt som är jordiskt. Du bör göra dig av med till exempel att kunna smaka med tungan. Du borde avskaffa dina smaklökar. Du borde förneka det sexuella. Och du borde stänga dig in i ett kloster vid Sydpolen för att komma ifrån den här världen. Är det så vi ska göra? Är det alternativet? Nej, det är inte alternativet. Utan Gud har själv blivit människa och vandrat på våra vägar. Gud har i Kristus ätit, sovit, talat, gått omkring, gråtit, skrattat. Och Jesus ber för hans lärjungar, inte att de ska tas bort ifrån världen, men att de ska bevaras i världen. Och detta är viktigt när vi talar om hur Jesus själavårdar oss. Alltså att Jesus aldrig lovar att rycka oss loss från denna världen när vi lever kvar här. Utan vägen som går till himmelen och vägen i väntan på Jesus går alltid mitt igenom allt detta som är svårt, ont, gott, roligt, tråkigt, besvärligt, skojigt. Mitt i detta så går det en väg till himmelen. Det går inte förbi, utan det går mitt i detta så går vägen till himmelen. Vi skulle vilja tänka oss att Jesus, om jag nu tror på dig, så kan jag liksom få lyfta en meter upp från marken och leva där i 30 år till jag ska dö. Men då säger Jesus: ja men kära vän, jag gick ju här nere på jorden i 33 år. Ska då inte du göra det? Ska du inte dela den här världens lidande som jag gjorde det? Är du inte kallad till det du också? Jo, det är du. En kristen på vandring märker att en del saker i tillvaron, de är inte så roliga, inte så lätta. Och det kanske är många av er, kanske ni äldre, som har bett Jeanna Otterdals bön för att ni har märkt att det är inte alltid så lätt. Och då frågar sig ofta en människa: är det för att det är fel med mig? Nu är det så här att vi är olika människotyper. Vi känner och funderar olika. En del av oss är sådana att vi alltid ser allting mörkt och svart. Andra tycker att livet leker och att det inte finns några problem alls, bara man är optimistiskt nog lagd. Men det vi ska tala om ikväll, det handlar om hur Jesus själavårdar en människa mitt i verkligheten på ett realistiskt sätt där vi är. Och då bör vi alltså först slå fast att vi inte är i himmelen. Men det kanske ingen trodde. Men ibland så inbillar man sig på något vis att man är där redan. När du tänker på ordet själavård, ta ordet i din mun och sug på det lite grann. Själavård. Innan jag hade tänkt igenom detta så minns jag att jag hade ungefär den här bilden att själavård och själavårdare och själavårdssamtal, det är någonting man sysslar med när man är djupt deprimerad eller tänker ta livet av sig,
så ringer man till en präst eller en predikant eller någon klok människa och så ber man om själavårdssamtal. Och när man tänker på det så blir själavård alltid problemcentrerat. Men det är det inte i Bibeln, utan när Jesus bedriver själavård så är det för att vi ska ha målet i sikte. Själavård, det är alltså ingenting som handlar om tillfälliga små pratstunder med kloka kristna. Utan själavård, det är det som min själ, det vill säga mitt inre, behöver varenda dag för att kunna ha målet i sikte. Och därför kan man säga, och om ni ska minnas något som en liten, sådär, vad ska man säga, ett axiom eller en regel, så tror jag att biblisk själavård, det är : att så vårda en människa att hon får en levande tro på Jesus och förblir i denna tron. Det är själavården. Att man får en levande tro på Jesus och att man får förbli i denna tro, det är själavård. För du vet kanske att man kan ibland tänka sig att om man har fått tron på Jesus vid ett tillfälle, sen är man nästan färdig. Och kanske ni som har varit unga och ni som är unga har känt ungefär denna tanke komma i ert huvud. Ni har kanske sagt ja till Jesus, bett, eller ni har varit med om en härlig gudstjänst. Det är att ha sugit tag i ordentligt, det kliar i ryggen av glädje. Och så säger jag, idag är jag en kristen. Det är fantastiskt. Varför inte hela Sundsvall kristet? Det är inte klokt. Så underbart det är. Och så går man omkring liksom och försöker få de andra dönikarna vakna. Fattar du inte det där med Jesus? Och sådär. Det är som om man redan är framme. Man har tagit ett steg och så redan är man i himmelen, tycker man. Och man har allting på det torra. Och när man då träffar gamla kristna som inte ser så där oerhört glada ut, så säger man, det är något fel på dig, gamle tant. Men vi vet ju att livet med Jesus är ett liv som går upp och ner. Och om vi inte vet det, så räcker det med att läsa lärjungarnas berättelser. Hur det har hänt med dem? Vad har hänt med dem? Det är väl inte så att vi går en lättare väg än Petrus. Han hade ju nära kontakt med Jesus, och det har vi också naturligtvis. Men Petrus hade ju sin mycket brokiga väg, som vi vet. När Jesus själavårdar en människa, det vill säga hjälper henne att nå fram till målet, så kan vi se på några små berättelser som ni utan att slå upp i Bibeln genast minns, tror jag. Att Jesus kan vara mycket olika. Han kan nästan, tycker man, omfamna den här äktenskapsbryterskan och krama henne och säga, kära lilla vän, jag ska inte döma dig. Gå ut min vän och synda inte mer. Hon får nästan en klapp på kinden av Jesus. Och det är som om man känner Jesus kärlek och omvårdnad om henne. Men sen kan han till en annan, till en pojke, säga, gå bort och sälj allt vad du äger och kom sen och följ mig. Och Jesus ser att den här rike pojken, han går ut och går därifrån. Och Jesus vänder sig inte om och skriker, kom tillbaka, jag menade inte så väldigt hårt som jag sa det, förlåt mig. Utan Jesus låter honom gå. Är det också själavård? Att kunna ta tag i en människa så hårt så att hon går ifrån Jesus. Ja, det är också själavård. Du märker alltså att bli vårdad till sin själ, det är inte bara att få en spark att säga ja till Jesus. Utan det är att vårda en människa så att hon får en levande tro på Jesus och förblir i den tron. För det är ingenting som Satan så gärna vill som att plocka bort tron från den som har fått den. En liten rubrik till det som kommer nu skulle vi kunna ha. Och det är frågan, vem som är i centrum i ditt liv? Du eller Gud? Vem är i centrum i ditt liv? Är det du eller är det Gud?
Och du ska få några frågor som du kan bara fundera på. Vill det bli människor? Nästa fråga. Vem har frågat oss när vi ville födas? Eller var vi ville födas? Vem har gett oss denna fråga? Ingen. Inte någon. Och det är egentligen en meningslös fråga, kan du tycka, som är tramsig. För att det där, vi kan inte befatta oss med detta. Men vet du vad den här frågan visar? Jo, den visar att ditt liv icke har berott på dig. Och icke beror på dig. Utan att ditt liv och mitt liv är ett lån, en gåva som vi har fått. Och det står hos Jobs bok så här, att om Gud ville ta tillbaka sin livsande så skulle varje kött gå under. Det vill säga, den luften som vi andas in, den har ju Gud andats ut en gång. Och skulle han suga in detta igen så skulle allt liv förgås. Eller lägg handen på hjärtat när du kommer hem i sängen och känn hur det pulsar. Och ställ dig frågan, tänk att hjärtat pulserar även när jag sover. Är det inte jag som bestämmer hjärtats puls? Nej, det är det inte. Det är någonting annat som bestämmer hjärtats puls. Och det är märkliga små celler som finns i hjärtmuskeln som ingen vet varför de drar ihop sig som de gör. Någon har gett oss livet, har räckt oss det, och nu sitter vi här ikväll. Vet du vilket som är det vanligaste ordet i det första kapitlet i Bibeln? I skapelseberättelsen? Är det någon som vågar svara på den frågan? Det är både en kuggfråga och inte en kuggfråga. Det var en är, har jag inte kollat, men det tror jag inte, nej. Det är ett ord som är vanligare. Andra förslag. Nej, men och. Men det näst vanligaste ordet, vilket är det? Det är Gud. Läs en gång det kapitlet och tänk efter hur mycket det står ordet Gud. Det är nästan som vi skulle säga att om vi var svensklärare skulle vi säga att det är en dålig uppsats. Gud, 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 Gud och Gud, Gud och Gud. Jag tror det är 35 gånger. Det är bara 31 verser eller något sånt är det. Det är som om när Bibeln ska börja att berätta allting så börjar det inte så här och säger att Olle är en fantastisk människa och sen så visar man upp Olle. Utan när Gud börjar så säger han: jag skapade, jag gjorde, jag sade, jag planterade, jag gav och så vidare. Och det är som om Gud allra först placerar sig själv rätt. Gud tar fram en tron, sätter stolen och sätter sig själv på den och säger: här sitter jag. Jag fanns före all tid. Jag är icke född och icke skapad. Jag är utan start. Och nu behagar jag bestämma att vi ska börja med något som kallas för tid. Och så skapar Gud tiden. Och så kommer det en mängd saker. Och så kommer det människa. Vad säger nu den moderna människan? Hon säger så här: varför ska han sitta främst i livet? Varför ska Gud komma först? Det låter ju som om Gud vill trycka ner mig när han placerar sig främst. Är jag bara en skapad varelse? Är det så? Om Gud säger off så finns jag inte mer. Men nu säger han on så finns jag. Är det så? Bibeln säger ja, så är det. Och det är detta som en människa, och vi talar både om kristna och icke-kristna, tycks ha orimligt svårt att begripa. Och man märker när man talar med människor i samtal att detta är på något vis själavårdens största problem
att inte kunna erkänna Guds rätta plats, utan tro att det är jag som sitter i huvudsätet. Att inte acceptera sin av Gud givna plats, det är synd. Det är det som är allt onds ursprung. Det som kännetecknar människan istället, det är att vilja bestämma. Det är att vilja sätta sig över Gud. Och nu kanske du som är van vid kristna predikningar tänker dig, det gör inte du, för du är inte dum och du är inte syndig och du gör inte illa. Men vet du, att sätta sig över Gud, det är att bestämma vad Gud ska göra. Det är att klargöra för Gud att så här bör du göra. Den här saken bör jag ha. Detta är mitt. Detta ska jag ha. Detta vore bäst. Det är att sätta sig över Gud. Att bestämma hur Gud ska gå tillväga. Du ska få ett exempel på en människa som har satt sig över Gud på ett mycket raffinerat sätt. Det fanns en man som hette Marcion. Jag tror inte han är bekant för så många, va? Marcion. Marcion. Han levde på ungefär 150 efter Kristus. Och han var en ledare i församlingen i Rom. Det vet man. Han står inte med i Bibeln. Han levde ju senare. Han hade svårt med Bibeln. Och han hade svårt med helbibeln. Speciellt hade han svårt med. Han gjorde så här att han menade, för att kunna förstå livets problem, att han indelade Gud i två väsen. Dels producerade han en Gud som man kallar för demiurgen, som hade skapat allting. Och sen en hög Gud som var Kristus far, som var Kristus. Och för att nu komma till rätta med den här guden så gjorde Marcion så radikalt att han för det första plockade bort den biten i Bibeln, det vill säga hela gamla testamentet. Den kan man inte läsa, för den handlar om vred Gud, om krig, om svårigheter, om ondska. Och sen kom han till Nya testamentet, och där upptäckte han att det var mängder av saker som handlade om samma grymme Gud där. Alltså plockar han bort tre av evangelierna och en samling av breven och har kvar en sån tunn Bibel. Det är hans Bibel, Marcion. När du hör det här så tycker du att det är lite väl radikalt. Så är det ingen som gör. Men vid närmare eftertanke så upptäcker man att det Marcion sysslade med, det är det att han bygger upp en människocentrerad kristendom. Och nu ska jag visa dig kort hur den ser ut. Den är likadan i alla tider. Den börjar med ett mänskligt behov. Punkt 1. Det fortsätter med en önskan om tillfredsställelse. Och för det tredje, det skalar bort allt som inte passar för detta behovet. Behov, tillfredsställelse och bort med allt som inte passar behovet. Så ser människocentrerad kristendom ut. Det vill säga, jag styr Gud med mitt behov av tröst och hjälp. Det är avguderi och ingenting annat. Det är inte kristendom längre, utan det är religion i allmänhet. Där man så att säga väljer ut att i mitt liv är det så här, Gud, att den delen, den klarar det sociala av. Den delen, den klarar min karriär av, mitt yrke. Den delen, det klaras av genom att jag har goda vänner. Men sen är det en del här som ingen lyckas tillfredsställa, men den kan du ta hand om, är du snäll. Jag behöver också dig på ett sätt. Eller man bestämmer att det och det vill man ha och det vill man göra. Man är centrerad kring sitt eget behov. Och kvar finns bara en Gud som är min egen produktion. Det är jag som har tillverkat honom. Tänk hur dumt det här skulle låta om du tog en annan bild. Tänk om du tillverkade en robot bara för att du skulle få glädje av den roboten. Vi skulle säkert göra det om vi kunde, för det vore väldigt bra. Och slippa städa och diska och sådana tråkiga saker ibland, va? Det skulle vi göra.
Och det är denna drivkraften som finns hos en människa, att konstruera en Gud som gör det som jag inte vill göra och som tar bort det jag inte vill ha. En sån Jesus vill jag ha. Tack, ge mig honom. Vet du, när Jesus själavårdar en människa så börjar han i andra änden. Han skickar ut ett levande ord. Och när ordet kommer till dig och till mig så skapar ordet ett rätt behov. Det är Gud själv som skapar behov av sig själv. Så märkligt är det, förstår du vad jag menar med det? Det vill säga, du och jag kan aldrig upptäcka vilket som är vårt egentliga behov. Utan vårt behov, som vi tycker det är så här, jag tar några exempel. Gud, jag är rädd för att bli gammal och sjuk och dö i krämpor. Gud, jag är rädd för att omkomma på vägen. Gud, jag är rädd för att bli en misslyckad människa. Gud, jag är rädd för att inte lyckas i mitt arbete. Gud, jag är rädd att vårt äktenskap ska gå sönder. Det är förståeliga problem och självklara problem i denna världen som Jesus inte säger nej till. Men när han möter en människa så går han djupare in i det. Han tar tag i detta problemet. Han kanske botar det. Det gör han i vissa fall, som vi vet också från evangelierna. Men så säger han, min vän, dina synder förlåtas dig, säger han till den lame. Och då skulle kanske jag, om jag hade varit åskådare, säga, ja men Jesus, han är ju lam. Börjar med synd, det är inte synd, det är, han är lam, ser du inte det? Det är hans verkliga problem. Eller jag kommer och är oerhört bekymrad för min fru, att det inte går bra med henne. Och så säger jag, hjälp mig. Och så vänder Jesus på steken och säger, hur är det med dig? Om du dog idag, visste du att du skulle komma hem till himlen då? Men det är inte det som är mitt problem, säger jag, det är min fru. När Jesus kommer så skapar han ett behov efter sig för att tända en rätt tro. Han vill inte vara roboten. Han vill inte vara automaten som skickar ut en chokladkaka när vi lägger in rätt mynt. Utan han vill ge oss det som är vårt verkliga behov. Vi slår upp Romarbrevet 3, ni som har biblar framme. Romarbrevet 3 kapitel. För många år sedan så började jag försöka läsa en kommentar till Romarbrevet. För det var ju så att vissa gjorde ju det, så skulle man inte vara sämre än dem. Och så hade min far en sån på bokhyllan. Och det var väldigt spännande. Men så kom jag till kapitel 3. Och där var det en vers som jag icke kunde komma till rätta med. Det står så här i vers 10 och 11. Ingen finns som är rättfärdig. Ingen enda. Ingen som förstår. Ingen som söker Gud. Det stämde inte för mig. Ingen finns som är rättfärdig. Det tyckte jag var, det begrep jag. Det hade jag fått med modersmjölken. Det här med rättfärdiggörelseläran och så. Men det där med att ingen söker Gud. Det är väl det vi gör. Alla människor söker Gud. Vi söker och söker och söker. Och så säger Paulus med ett citat från Gamla testamentet att det finns ingen som söker Gud. Vad kan detta betyda? Långt senare när jag läste sammanhanget om och om igen och så på hela brevet, så upptäckte jag att det Paulus här vill åt, det är, har att göra med den titeln som jag sa nyss på den här delen av predikan, att placera Gud eller människan i centrum. En människas gudssökande är automatiskt att söka sin egen utväg, sin egen lycka, sin egen mening, sin egen framtid, sin egen salighet. Det vill säga kamouflerad egoism. Ingenting annat.
Vi som är lite andligt matade, vi har ibland blivit så förhärdade på den här punkten att vi inte kan lyssna. Vi säger hela tiden, inte jag, jag är inte sån, det är inte jag. Men vet du, det händer med kristna människor att de gång på gång får sina ögon öppnade. Att det är jag, Jesus, det är jag som behöver dig. De gamla, de sjunger sina psalmer om Jesus död och graven och blodet och uppståndelsen och så. Men jag behöver någonting annat. Att det är skuld med. Vad vill du ha då, frågar jag. Jag vill liksom leva ut, jag vill, just det, du vill synas, vara, ta. Det är andlig egoism, det är andlig girighet. En kristen människa startar aldrig där. Det står om den kristna människan är ödmjuk, saktmodig. Det är så alltså att Jesus går omkring och själar våra människor. Så en människa startar aldrig där. Det står om den kristna människan är ödmjuk, saktmodig. Det är så alltså att Jesus går omkring och själar våra människor så att han låter oss upptäcka att vi är de här människorna. Tänk nu på att kapitel 3 i Romarbrevet inte är skrivet till ogudaktiga Sundsvallsbor eller västgötar eller skåningar. Det är skrivet till fromma judar som kunde kanske en tredjedel av gamla testamentet utan till, mer än du och jag kan tillsammans. De får höra detta. Kan du ana då att gränsen mellan kristen och icke-kristen, den går inte mellan Olle och hans granne, utan den går rakt igenom oss. Det är där som gränsen går. Din fiende har du inom dig själv. Det är där det onda sitter. Och när djävulen lurar oss att tro att det onda finns utanför oss, då har han lyckats. Då har han lyckats. Men Jesus vill visa oss att det finns någonting annat för att du ska bli trygg. Det finns någonting annat för att du ska ha målet klart. Och det är att du förlitar dig på Kristus endast. Det kommer till det strax. Tiden går fort. När man talar i en rum med människor eller i grupp om de här tingen på ett förtroligt sätt, så märker man ofta, åtminstone ibland, ofta kanske för mycket sagt, att det finns en beredskap mot Guds avslöjande. Man har från början bestämt vad Gud bör göra och får göra. Man har gett Gud vissa ramar och så sagt, här får du arbeta, Gud. Detta, inom detta området vill jag att du ska befatta dig med. Söndag är din dag, möjligen lördag kväll också. Men måndag är min. Detta får du ta hand om. Det vill jag att du ska göra. Man ger Gud ramar, man ger Gud en chans. Men man vill inte gå vidare. Om det någon gång gör ont, om man läser Bibeln och inte blir glad, så säger man, nu är det djävulen som frestar mig. Om man börjar bli orolig, så säger man, nu är det fel på tron. Om inte bönen är så rolig längre, så säger man, nu är det någon ängel eller någon ande som är över mig. Så man kan inte fatta och begripa att Gud har någonting med detta att göra. Det är typ som om Gud är en sådan, om vi tar bilden, läkare som säger, kära vän, du har cancer på ett ställe som jag kan ta bort. Men eftersom du inte vill ha något lidande, så ska vi gnida dig med salva istället, får vi se. Eller vi kan kamouflera den här lilla kroppsdelen. Vi kan låtsas att det inte finns. Vi får se om det går. Men om läkaren säger så här, ja kära vän, det kommer bli ett lidande för dig. Du kommer få läggas in i flera veckor.
och du kommer att bli amputerad på den delen jag tar bort. Då säger du säkert, jag gör det, annars kanske inte jag klarar livet. Men när Gud kommer och säger, min vän, se om ditt hus, titta efter, vem är du? Vilken plats har Gud i ditt liv? Vem sitter på tronen i ditt liv? Är det du och dina behov eller Gud? Då måste du, när du tar ordet till dig och inte går förbi det, säga, Herre, låt mig bli opererad av dig. Skär bort det som är fel i mitt liv. Det får kosta vad det vill. Får jag ställa en fråga till er? Håller du med om denna mening som kommer nu? Gud är värd att älskas och sökas, alldeles oberoende av om det lönar sig. Gud är värd att älskas och sökas, alldeles oberoende av om det lönar sig. Är det sant? Eller är Gud bara den som du går till för att det ska löna sig? Eller har Gud fått arbeta med dig så att du har börjat älska Gud för hans egen skull? Jesus för hans egen skull, den han är. Eller älskar du bara Jesus för det han låter dig känna och uppleva? Tillbaks till Romarbrevet 3. I den 19 och 20 versen så står där några saker där. Jag kanske ska läsa själv så att ni som har biblar, inte biblar, kan höra, för ni hörs kanske bättre med högtalare. Alltså 19. Vi vet att lagens ord riktas till dem som äger lagen för att varje mun ska tystas och hela världen underkastas Guds dom. Så genom laggärningar blir ingen människa rättfärdig inför honom. Lagen kan bara ge insikt om synd. Här säger Paulus att för att den sanna tron på Jesus ska tändas hos dig, så får Gud arbeta med oss så att han puttar in oss i skamvrån. Så gör Gud, står det här. Du märker ju att om man fortfarande har reträttmöjligheter så känner man sig inte hotad. Jag är inte hotad här. Men om ni backar mig långt in i hörnet där så jag inte kan fly, då är jag hotad. Och då är det så här med en människa som möter Gud och som möter hans ord, hans vilja, hans bud. De liksom upplever att Guds bud, de flyger där och där och där. Gud säger, du ska inga andra gudar hava jämte mig. Och jag tänker, nej, jag har inga totempålar hemma som jag dyrkar. Det går jag fri från. Gud säger, du ska icke missbruka Herren i Guds namn. Nej, jag svär inte. Gud säger, tänk på vilodagen så att du helgar den. Ja visst, jag går i kyrkan. Och du liksom har alla flyktmöjligheter för Guds vilja. Men sen går Gud längre. Han säger så här. Han säger till oss män, du som med begär ser på en annan mans hustru har redan begått äktenskapsbrott med henne. Där är det ingen flyktväg för oss karlar. Vad gör nu en kristen människa? Hon försöker fly också från det. Och säger att det gäller inte nu. Och då säger Gud, varför gäller inte det ordet, min vän? Varför gäller inte det ordet? Nej, för det kan jag inte klara av. Alltså gäller det inte. Märker du? Det är du som bestämmer över Gud och inte han över dig. Det vill säga, vi tillåter inte Gud att göra det som står i vers 19, att täppa till munnen på oss, så att vi inte längre har ett försvar när Gud säger till mig, du skall icke, så tystnar jag, för jag vet att det är ingen idé att jag säger någonting. Jag får insikt om mig själv när Guds ord kommer till mig. Och du vet säkert, och du sitter här som brottas kanske med detta just nu, du vet att du tycker det är besvärligt. Men tänk då på att det är Gud som sänder ut sin vilja i detta avseende.
Det är alltså inte djävulen som gör detta, utan det är Gud som gör det. Det är hans vänsterhand, skulle vi kunna säga, som går ut. Och varför gör nu Gud detta? Fortfarande kan ni se Romarbrevet 3. Gud går till rätta med mig, han uppenbarar min synd och sin egen dom och sin egen vilja. När jag märker det så försöker jag göra mig kvitt på något vis. Och nu är vi olika generationer, olika typer av människor. Vi är till och med olika internationaliteter, men svenskar. Jag är skåning som ni kanske anar, och ni är nästan norrlänningar, eller norrlänningar. Och vi har olika liksom läggningar, vi allesammans, och det ska vi erkänna. Men en del av oss flyr ifrån Guds dom genom att till exempel greppa gitarren och sjunga banana, så blir man kvitt med de här svåra sakerna. En del av oss rusar iväg till någonting för att komma ifrån det. Vi rusar in i någon konstlad glädjerus för att slippa det hela. När Gud gör detta med oss, jag kommer strax fram till svaret som jag frågade nyss om, så gör han det för att du och jag inte längre ska bli åskådare till vår egen, till vår Gud och till Guds arbete med oss. Du vet att det är så lätt att i en mognadsprocess bara iaktta sig själv utifrån eller andra. Men när Gud när vi ser att Gud behandlar oss med allvar, så upptäcker man att man kan inte längre vara åskådare till Gud och till sig själv, utan man blir medaktör. Det är som om Gud håller på att arbeta med mitt innersta. Det är som om jag sitter i ett skruvstäd här inne. Så hårt känns det. Och vissa människor har berättat att den glädje de har känt, den glädjen har varit lägre än den smärta de har upplevt när Gud har kommit till dem av närhet till Gud. Det vill säga att man kan uppleva att Gud kommer mig så nära så att det gör ont. Så kan man också uppleva det. Men sen kan vi en annan dag få uppleva det, en sån glädje så att vi inte vet vad vi ska ta vägen av lycka. Vi bara ramlar när vi ska gå. Nu står det så här i kapitel 3, 21, att Gud har uppenbarat en rättfärdighet. Vet du att ordet uppenbara, det är ett viktigt ord i Bibeln. Det betyder att någonting dimper ner som vi inte kan ta reda på. Det betyder ordet uppenbara. Alltså Gud har låtit dimpa ner till dig någonting som du inte själv kunde ta reda på. Och det är att allting beror inte på dig. Jag ska sluta med att ta fram tre stycken små punkter om varför Gud gör detta verk med oss, som jag försöker teckna kort nu. Det är tre stycken saker som står i fokus som Gud vill visa en människa och som det är svårt för en människa att upptäcka. Det är nämligen så, hörni, och vissa av oss behöver tänka på det igen, att det står att vid och bred är den väg som går till fördärvet, men smal är den som går till livet. Det finns en tanke om att det är tvärtom. Har ni märkt den idag? Nämligen att vägen till himlen, den är bred och det är bara skönt. Det är ljuvligt. Men världen har bara elände och tråkighet. Och det är så väldigt svärligt, så besvärligt. Jesus säger att vägen är smal, porten är smal, som går till livet. Det vill säga, det är inte svårt att lära sig religiösa sanningar. Det är inte svårt att vilja bli lycklig och glad och komma till himlen. Det kan alla önska. Men att upptäcka Kristus och nåden och synden, det är inte lätt. Jag börjar med det tråkigaste. Det är sammanfattningspunkt. Synden. Gud vill visa mig att synden är större än jag tänkt, allvarligare än jag tänkt och omöjlig att få bort. Det vill Gud visa mig. Omöjlig att få bort är det sista. Det vill säga, synden som möjlig att få bort, det är den så länge innan man har nått klarhet i vad synd är.
Ni vet kanske att man till en början tror att man syndar ibland och ibland inte. Till slut upptäcker man när man läser Bibeln att man är synd. Det är skillnaden. Vad gör Gud? Jo, Romarbrevet innehåller flera exempel på det. Paulus säger i Rom 5:20 att lagen kommer. Och vi att du ska observera det. Det står alltså att Guds vilja kommer till dig. Inte framför allt för att du ska göra efter Guds vilja. Det är inte det primära. Utan det primära är att du ska, att dina synder ska växa när du ser Guds vilja. Så står det. Och det här låter fullständigt vansinne och dårskap innan man kommer till nästa punkt. Men så är det. Det vill säga, en kristen människa förs dit att hon måste upptäcka att det hon själv är, det är bråte och skräp rakt igenom. Det vill säga att misströsta om sin egen själ, om sin egen möjlighet, om sin egen kamp och vilja inför Gud. Dit vill Guds vilja föra mig. Och det gör han också. Öppna Bibeln, du ska få se att han gör det till dig. Ber Gud att du inte får stängda ögon på den punkten. Och vet du varför? Jo, Gud har gemenskap med en människa på syndens plan. Inte på helighetens plan. Tänk på det. Vi tror så här. Ja, jag är en väldigt eländig människa som inte når upp till mikrofonen ens. Så svag är jag och så liten är jag. Men nu ska jag möta Gud. Hur ska jag göra då? Jo, då måste jag först ta mig upp hit. Här är jag, Gud. Nu kan du komma till mig. Så säger Gud. Ja, men kära vän. Jag kan bara tala med dig när du är syndare. För det är syndare som behöver Jesus. Inga andra. Ingen annan än syndaren behöver Jesus. Vet du inte det? Det är så. Ja, men säger jag. Det måste vara någon rim och reson i Guds rike. Jag kan inte komma så eländig. Jag måste först se till så jag verkligen ångrar den här synden jag gjorde igår och får bort det. Och sen kommer jag till dig med förlåtelse. Då säger Jesus, tror du inte att jag var med i din synd? Tror du inte det? Tror du inte jag stod vid din sida och höll dig i handen? Tror du inte det? Det är ju där jag är. Det är det jag har kommit för. Det är på syndens plan och inte på helighetens plan som Gud ankrar fast sitt ankar i dig. För det andra, nåden. När är nåd lika med nåd? Svar: när alla våra vägar är stängda. Då är nåd verkligen nåd. Men om du fortfarande har en möjlighet, så behöver du inte nåd längre. Då måste du säga, ja, nåden behöver jag inte. Det måste du säga. Men samtidigt anar du nog att nåden räcks till den som behöver det. Och du kan ibland fråga dig denna fråga. När du lanserar Jesus på ett sådant sätt att du lyfter upp människor som liksom ska glänsa för andra och får träda fram inför honom, och jag får bara bevara din tron till den dagen, då ställer han fram mig och så tittar han på mig. Sen flyttar han mig åt sidan, tar fram Kristus och sätter honom där. Så säger Jesus så här: jag ska svara för Carl Magnus Adrian, säger Jesus. Låt mig höra, säger Gud. Jag har betalt hans synder. Jag har gjort hans goda gärningar. Jag har öppnat himmelen för honom. Rätt, säger Gud. Släpp in Carl Magnus. Då står Kristus i mitt ställe. Och när jag försöker ställa mig där, då gör jag Kristus arbetslös. När jag försöker ställa mig där och inför Gud så att säga visa upp någonting, så gör jag Kristus arbetslös. Därför är det så att det är ett oerhört samband mellan synd, nåd och Kristus i mitt ställe. Det vill säga, kristen själavård för en människa genom synd och nåd till att upptäcka att det finns en enda som räknas i ditt ställe. Inför Gud så räknas Kristus. Så gott är det. Så stort är det. Och då kan du
får säga så här som avslutning. När Gud har sagt det så kan du säga tack. Låt oss bedja. Vi tackar dig, kära himmelska far, att du med ditt ord både tröstar oss, varnar oss, tillrättavisar oss och smeker oss. Tack för att du är så god mot oss. Vi ber att du ska vända oss till en rätt syn och en rätt tro. Och vi ber dig, far, låt oss bli bevarade i tron på dig så att ingenting kommer i vägen. Låt ingen av oss gå förlorad, utan låt målet bli klart och tydligt för oss alla. Och hjälp oss att leva som människor här. Sänd oss till varandra att ge din själavård vidare, så som du mötte dina. Vi ber dig, kära Kristus, att du ska vara med alla dem ikväll som lider och kämpar i sin ensamhet, som inte kan sova, som är oroliga, som inte hittar trösten och glädjen i dig. Vi ber för alla som är säkra i sin tro. Vi ber att du ska oroa dem ikväll så att de söker dig och blir dina barn för tid och evighet. Vi tackar dig för barnaskapets glädje, att vi alla får vara dina barn för Kristi skull. Och att himmelriket tas emot så enkelt. Amen.